Jag heter Maimouna Jansoro. Jag kommer från Paris och jag har bott i Helsingfors i nästan 10 år. Och jag jobbar idag som forskare. När jag bodde i Frankrike så blev jag kär i Norden och bestämde mig att lära mig finska ett år och svenska ett år där på universitet i Paris. Och sen så kom jag hit som utbytesstuderande och integrerade mig på svenska i Helsingfors. Idag jobbar jag på svenska och så har jag mina hobbyer på svenska och allt som handlar, alltså alla läkartider och myndighetsgrejer är allt på svenska. I Finland har jag varit nästan bara positivt överraskad, speciellt på universitet när det inte finns hierarki alls på samma sätt som det finns i Paris. Att studenterna tas på helt fullt allvar om man lyssnar på en att säga och komma med. Och det kommer inte alltid undan ifrån att professoren har rätt om man lyssnar och följer, utan man helt uppriktigt kan komma upp med förslag och de tas i beaktande. I finlandssvenska sammanhang känner jag mig välkommen och jag tycker att det är lätt att uttrycka sig. Det är mycket lättare att tala svenska än finska och jag känner att man har mera frihet att göra fel med språket. Att svenskspråkiga har mera tålamod att lyssna än